Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Hej mina vänner! Välkomna tillbaka! I den här videon har jag samlat några av de viktigaste orden och fraserna som vi behöver i vardagen. Jag har gjort det som en dialog med frågor och svar så att inlärningen blir enklare och roligare. Metoden är enkel och hjälper er att komma ihåg och förstå snabbare. Jag önskar er en trevlig och lärorik titt. Nu kör vi! Hej och välkommen Anna! Idag ska vi prata om din första dag full av svenska dilemman. Är du redo? Ja, absolut. Det var en spännande dag. Okej, berätta. Vad hände på morgonen? Jag gick till ett litet bageri. Det luktade kanel och nybakat bröd. På disken såg jag kanelbullar, chokladbollar och andra kakor som jag inte kände till. Och vad sa du? Jag övade i huvudet. Hej, jag vill ha en kanelbulle tack. När det var min tur sa jag precis det. Och fick du kaffe också? Ja! Kvinnan i bageriet frågade, vill du ha kaffe också? Och jag svarade, ja, gärna. Vad gjorde du efter fikat? Jag gick till tågstationen, men jag blev lite förvirrad. Skyltarna sa spår 3 och spår 5. Frågade du någon om hjälp? Ja, jag sa, ursäkta, var går tåget till Uppsala? Och mannen svarade, det är spår 5. Men sedan hörde jag ett utrop. Tåget till Uppsala går nu från spår 3. Oj, vad gjorde du? Jag sprang till rätt perrong och han precis. Och sedan? Jag gick och handlade. Jag behövde mjölk, bröd och äpplen. Jag såg skyltar med orden mjölk och bröd och försökte komma ihåg dem. Hur gick det vid kassan? Jag valde kassan istället för självskanning. Kassörskan frågade, vill du ha kvittot? Och jag svarade, ja, tack. Träffade du någon vän den dagen? Ja, jag träffade min vän Erik för lunch. Jag sa, det är fint väder idag. Och han svarade, ja, men kallt. När notan kom frågade han, ska vi dela på notan? Och jag sa, ja, men råkade ta hela notan. Haha, vad gjorde du då? Jag sa, oj, förlåt, vi delar. Och vi skrattade båda två. Så, Anna, vad lärde du dig den dagen? Jag lärde mig hur man beställer fika, hur man frågar om vägen, hur man handlar i butiken och hur man pratar lite om vädret. Fantastiskt. Och vad är nästa utmaning? Imorgon hittar jag säkert ett nytt svenskt dilemma. Och slutligen, Anna, vilka är de viktigaste orden och fraserna du tar med dig från den här dagen? De viktigaste är hej, jag vill ha, tack, ursäkta, vad kostar den? Ja, gärna. Förlåt, det är fint väder idag. Vi delar på notan. Fantastiskt! Lycka till med dina kommande utmaningar. Okej Anna, nu vill jag gärna veta mer om din vardag i Sverige. Ska vi börja? Ja, gärna. I vilken tid vaknar du på morgonen? Jag vaknar oftast klockan 6. Då ringer min väckarklocka och jag försöker alltid stiga upp direkt. Jag tycker om att ha lite tid på morgonen innan jobbet. Vad gör du när du vaknar? Tränar du? Eller dricker du hellre kaffe och lyssnar på musik eller nyheter? Först dricker jag ett glas vatten.
Sedan tycker jag om att göra lite lätt träning, till exempel yoga i 10 minuter. Efter det gör jag en kopp kaffe och sätter på radion. Jag lyssnar ofta på nyheterna för att förstå mer svenska. Vad äter du gärna till frukost? Jag äter nästan alltid en smörgås med ost och tomat. Ibland äter jag också yoghurt med bär. Och så dricker jag förstås kaffe. Vilken tid går du till jobbet? Jag går hemifrån 7:30. Jag tycker om att komma i tid. Använder du kollektivtrafik eller har du bil? Jag använder alltid kollektivtrafik. Jag tar bussen till stationen och sedan pendeltåget till jobbet. Jag tycker det är enkelt och bra för miljön. Vad jobbar du med? Jag arbetar på ett kontor. Jag jobbar med administration och hjälper kunder via telefon och mejl. Kan du berätta lite mer om ditt arbete? Ja, jag arbetar i ett litet team. Vi är 5 personer som samarbetar. Mitt jobb är ganska varierat. Ibland skriver jag dokument, ibland har jag möten. Jag lär mig nya saker nästan varje dag och det tycker jag om. När slutar du vanligtvis jobbet? Jag slutar oftast 5:00. Då är jag trött, men också nöjd. Äter du lunch på restaurang eller hemma? På vardagar äter jag nästan alltid lunch på jobbet. Vi har en matsal där vi kan köpa mat. Men ibland tar jag med matlåda hemifrån. Särskilt om jag har lagat något gott kvällen innan. Vad gör du på eftermiddagen? Sover du en stund eller gör du något annat? Jag sover nästan aldrig på dagen. Jag brukar promenera en stund eller handla mat. Ibland träffar jag en vän på en fika. Vad äter du till middag vanligtvis? På vardagar äter jag ganska enkel mat. Ofta lagar jag pasta med grönsaker eller lax med potatis och sallad. Jag försöker äta nyttigt men enkelt. Har du några rutiner innan du går och lägger dig? Ja, innan jag går och lägger mig tycker jag om att läsa en bok eller lyssna på lugn musik. Jag försöker också stänga av mobilen en stund innan jag sover. Vilken tid brukar du somna? Jag somnar oftast runt 10:00. Jag behöver mycket sömn för att må bra. Tack så mycket, Anna. Det var väldigt intressant att höra om din vardag. Tack själv, det var roligt att berätta. Då säger vi hej för idag. Vi hörs snart igen. Ja, vi hörs. Hej då! Grattis! Du har kommit till slutet av videon. Mina vänner, innan vi avslutar vill jag dela några viktiga tips som kan hjälpa er mycket på er resa att lära er svenska och bli riktigt bra på språket. Nummer 1. Lyssna mycket. Det är nyckeln till att förstå språket och göra det mer bekant. På kanalen finns många videor med lyssningsövningar fulla av viktiga fraser och ord. Nummer 2. Fokusera på läsning och stavning. Det hjälper er att bygga upp språket och nå flyt. Det finns också flera videor här på kanalen som handlar om läsning. Nummer 3. Våga prata även om nivån är låg. Var inte rädda för att tala. Med tiden blir språket naturligt och alla svårigheter försvinner. Nu är vi i mål för idag. Tack för att ni tittade. Jag hoppas videon var användbar för er. Vi ses snart i nästa video. Hej då!